Moderato, en helt ny modellserie från New Balance. Här är en spännande sko just för att man har stoppat i en kolfiberplatta i en distanssko. Ovandelen på Lerato har fått en nästan en retro look. Här man jobbar med ganska det här lite klassiska utseendet man såg på 90-talets joggingskor. Den ganska lyxiga materialen, skön mesh, mycket reflexdetaljer. Riktigt stadig hälkappa som till och med förstärkt här lite extra utanpå. Ganska hög och omsluter foten bra. När vi kommer till mellansulan som är själva kärnan eller motorn i skon, så har New Balance här jobbat med den mest responsiva och mjuka, samtidigt mjuka mellansulan som man jobbar med i de snabbaste temposkorna. Kolfiberplattan, det känner man väl egentligen först när man börjar springa i skon. Men det är ett härligt driv, det här känns nästan som man studsar fram i den här skon. Och just den här kombinationen av mjuk, responsiv, energiåtergivande sula och kolfiberplatta, det känner man verkligen när man springer långt. Man spar mycket på vaderna och man känner sig mindre sliten i musklerna efteråt, något som vi absolut kände av när vi testade den här skon. Kommer vi till yttersulan så har man jobbat egentligen med ganska traditionell slitstark yttersula. Just det här är en sko man vill få ut ganska många mil av. Då har man egentligen satsat på ett slitstarkt gummi över hela sulan. Exponerat upp den lite just för att få lite bättre flex då. För att summera Lerato så är det här en sko som är framtagen för riktigt långa sträckor på hårda underlag. När man vill spara på energi och känna sig lite extra fräsch dagen efter. Den har mjuk dämpning, den är medelstabil och det är en sko som har normal lästbredd.